Hejsan, välkomna till en video som jag har väntat på att göra så himla länge nu. Så ni förstår ju hur taggad jag är på det här. Det är ju då så att Bianca Ingrosso har släppt ett sminkmärke. Det är en ögonskuggspalett och sminkborstset som hon har släppt hittills. Och jag blev väldigt, väldigt taggad när jag fick höra det och kände så här att jag måste göra en video på det här. För att jag följer Bianca, jag lyssnar på hennes och Alice podd. Och i podden så har de ju pratat väldigt, väldigt mycket om just Kaja som märket heter. Och jag kände så här: wow, jag måste verkligen göra en video på det här. Och jag måste bara testa, alltså jag är genuint intresserad av att se vad det är de snackar om liksom. För att de har ju verkligen hypat upp det här så himla mycket. Och då vill jag ju verkligen veta, är det värt det? Är det så bra som de säger? Så att jag har fått hem produkterna nu. Kaja Cosmetics, jag tycker det är ett väldigt nice namn. Väldigt clean låda också. Så det är en tummen upp på den redan nu. Och innan vi sätter igång så måste jag givetvis säga att det här är inte ett samarbete. Jag spenderade 1,5 timmar på lanseringsdagen för att försöka få tag i produkterna. Det var en kamp, sidan låg nere. Den kraschade stup i ett för att det var så många inne såklart som ville köpa. Det var till och med jag och min morsa som kämpade. Men efter 1,5 timmar så lyckades jag få tag i både paletten och sminkborstsättet. Så givetvis så kommer jag ju prata väldigt ärligt i den här videon vad det är jag egentligen tycker med pris och ja men formula, hur de känns. Jag ska testa dem givetvis och sådär. Jag tycker att vi sätter igång. Jag vill öppna nu för att jag har ju inte sett produkterna än IRL. Så det blir verkligen så här first impression här. Så jag tänker att jag tar och öppnar produkterna och sen så ska vi snacka lite pris och sådär. Okej. Spännande. Ett kort. Så här. Det står: thank you very much for supporting from day one. XOXO Kaja. Cute. Okej. Nej, vänta, va? Va? Vart är mina borstar? Men va? Skojar de med er? Vart är mina borstar och vart är följesedeln? Det får man ju alltid med när man har beställt någonting. Just det. Men skit. Vad gör jag nu? Jag vill ju testa produkten nu. Och jag tänker liksom att visst, det är kul med borstar. Det är kul att hon har gjort borstar, men det är liksom så här, det ska ju inte vara så att för att paletten ska vara bra så måste man använda hennes borstar. Utan jag tänker, jag har ju liksom mina ögonskuggsborstar. Ska jag inte använda då? För det är inte så att alla måste ha de borstarna för att produkten ska vara bra. Utan det ska ju kunna gå att använda vilken borste som helst. Ja, lite så. Ja, så jag funderar på att jag kör på en gång alltså. Ja, men gör du det? Hon har ju snackat om liksom att borstarna är gjorda på ett visst sätt att produkten ska bli så bra som möjligt. Liksom att de tar upp produkten så bra som möjligt. Men det är ändå lite så här. Man ska inte behöva köpa borstsättet för att det ska vara bra skuggor. Är det så att ni liksom verkligen är intresserade av de där borstarna så kan jag ju liksom i någon vlogg eller någonting testa dem eller göra en till video när jag testar borstarna. Men det är, ja, som jag sa liksom, det är inte så att man måste ha borstarna för att kunna använda skuggorna. Det ska ju kunna gå att använda med en vanlig ögonskuggsborste liksom. Alltså, jag känner väl lite som borste som borste. Alltså ärligt talat. Ska jag kör, alltså kär någon. Så jag hade ju helt glömt bort att jag gjorde två beställningar. Men det var just för att det var så himla struligt liksom. Det var ju ändå liksom paletten som man verkligen ville ha. Ja. Och sen lyckades jag få tag i borsten också, visst det är kul, men det är liksom paletten som folk bryr sig mest om, kan jag tänka mig. Sen har ju Bianca fått lite skit för att folk tycker att hon har härmat KKW. Men alltså det där kan jag relatera till. Det finns ju så många som är youtubers och folk gör liknande videos. Folk påstår hela tiden att man härmar varandra och sådär, men kära någon tänker jag. Men liksom det som stack ut med Kaja, som jag gillade, det är liksom så här att det var inte så att Bianca bara gick och gjorde ett sminkmärke, utan det ligger liksom mycket tanke bakom. Och det tycker jag är nice som en customer, vad heter det, en som köper liksom, att det inte bara en palett, liksom, utan det är verkligen så mycket tänk bakom liksom om Kaja. På hemsidan så står det så här då: Kaja är inte bara ett makeup-varumärke, utan Kaja är även som en role model. En kvinnlig förebild som på många sätt blivit som en ledsagare för mig. Varje gång jag ställs inför ett beslut frågar jag mig vad Kaja skulle ha gjort om hon var i mitt ställe. Det kan röra sig om allt ifrån viktiga affärsbeslut till vilken smak hon skulle vilja ha på en milkshake en vanlig torsdag. Och jag gillar liksom det tänket, att
att det är så mycket mer bakom än bara smink, utan det är liksom, men hur ska man, hur man är som person och sådär. Jag tycker det är nice. Jag är skittaggad. Vi öppnar. Ah. Jag bara, jag vågar inte kolla. Oj, jag behöver tappa den för sig. Spegeln är ju to die for. Alltså tack att ni gjorde en stor spegel liksom. Över spegeln så står det real queens fix each other's crowns. Det är väl lite fint. Och här har vi då skuggorna. Det är 12 stycken. Och det är väldigt stora skuggor. Det är det första jag lägger märke till. Och jag har ju varit lite check då att jag har räknat lite på priset och liksom hur mycket skuggorna kostar i styck. Det är då 12 stycken skuggor. Och paletten kostar 575 kronor. Så då har jag gått in i kalkylator, delat själva priset med antal skuggor. Och fått fram att varje skugga kostar 47,9 kronor styck. Och då tänker man sig, aha, och är det bra eller dåligt liksom? Och då har jag faktiskt gjort så att jag har jämfört det med både Anastasia och Urban Decay. I Anastasias ögonskuggspaletter så är det liksom, ja men, oftast 14 stycken färger. Jag har ju ingen sån här palett, men så som det ser ut så är det en mindre pan. Det är mindre skugga. Kostar 545 kronor. Per ögonskugga blir det då 38,9 kronor. Och så om man jämför med Anastasia så är ju Kaja, ja men, typ 10 kronor dyrare per skugga. Kollar man på Urban Decay så har de vanligtvis 12 stycken ögonskuggor i en palett. Och det är liksom den här signaturformen som är typ som en rektangel. Och den kostar 530 kronor den paletten. Och då kostar skuggorna 44,1 kronor styck. Så då får man ju lite såhär, skillnaden pris. Urban Decay och Kaja är rätt lika. Det är typ 3 kronors skillnad. Nästan 4 kronors skillnad per skugga. Hon sa någonting om att Kajas produkter skapas i liksom factories som stora kända märken som alla använder. Hon nämnde inte vilka märken det var, men jag spekulerar ju nu, men jag kan tänka mig att det är såhär factories som typ Urban Decay eller Anastasia. Så är det då samma kvalitet som Anastasia och Urban Decay, så är ju Kaja väldigt värt det, just för att skuggorna är ju mycket större. Ja, jag vet inte om ni förstod någonting av vad jag sa just nu, men så är det. Så just därför så ser inte jag något problem med vad paletten kostar. Just för att de snackar ju så mycket om då att det är så hög kvalitet. Vi får se om det stämmer nu snart. Och just att själva ögonskuggspanen är väldigt stor. Så som jag upplever som så är Anastasias mindre. Jag har ingen sån palett, men vad jag har sett så är de mindre, skuggorna, helt enkelt. Men sen så är det ju 2 mer i de paletterna, så jag vet inte, det kanske väger ut sig ändå. Kanske lite dyrare är det, jag vet inte. Vem bryr sig, nu kör vi. Nu har ju inte jag borstarna här, men de är ju veganska. Och de sa själva i podden att Kaja inte testar på djur, så det är väldigt bra. Så alla skuggorna har ju en stad som namn. Jag får be om ursäkt, this girl är aldrig utomlands, så att hon vet inte hur man uttalar städer. Det har liksom aldrig varit i mitt vokabulär, liksom de orden. Men vi har Tokyo, Mykonos, Paris, Milan, Stockholm, Sant Barth. Säger man det så? Jag vet inte. Vi har New York, Marrakesh, London, Santa Teresa, Cape Town, Ibiza. Inte Ibiza va? Ibiza. Ni märker ju, jag har inte lämnat svenska gränserna. Men ja, här är skuggorna. Jag tänker, ska vi köra en swatch? Dock så är ju typ det värsta man kan göra. Man kan få så mycket skit för hur man swatchar. Men jag är ingen beauty guru, så att ni behöver inte, ja, hata på mig då. Jag tycker vi sätter igång. Vi börjar med Tokyo. Ska man bara svirla runt lite? Jag vet inte, hur gör man en swatch det rätta sättet? Det vet inte jag, men jag bryr mig inte. Jag vill bara röra. Vi tar bara lite så. Mykonos. Jag vet inte om den kommer synas så mycket på mig. Ja. De är ju väldigt mjuka, märker jag. Väldigt krämiga typ. Okej. Okay. Alltså det här är ju en äcklig vinkel. Jag tycker att Paris är lite patchy faktiskt. Det var ingen bra idé av mig att göra swatches. Alltså jag är ingen beauty guru. De enda jag är sugen på att swatcha är egentligen de här två. För de är i metallic. Wow, okej, okay, I'm impressed. Den här är så fruktansvärt pigmenterad. Och sen så tar vi New York. Den är jag fruktansvärt taggad på. Okej, okay.
Ja, alltså wow. Alltså jag älskar ju på riktigt såna här bronsiga, för att jag har blåa ögon och brons gör ju verkligen att blått poppar. Så att jag ska absolut testa den idag. Jag ska inte försöka mig på att göra några mer swatches, för att det här var kaos. Så jag kollade på Biancas sminkvideo när hon använde paletten. Så att jag har tagit lite inspiration till hur hon gjorde med vilka skuggor hon använde. Men sen att jag ändrade lite mot slutet för att göra lite så som jag vill ha det. För att jag vill gärna använda skuggan New York. Men det gjorde inte hon i den videon. Så sminkningen blir lite inspirerad kring hur hon använder skuggorna. Men sen så gör jag lite så som jag vill ha det i slutet då. Så den första skuggan vi dyker in i är Mykonos. Och lägger över hela ögonlocket. Jag ser lite redan nu att det är lite så här fallouts. Att det blir pudrigt i själva paletten. Vi får se lite hur det blir med det längre fram. Men det var det jag märkte nu i alla fall. Vi lägger på. Så det här lägger liksom som en bas, typ. Ja, lite kickback in the pan, det är så det kallas, men inte överdrivet. Det är en nice grundskugga. Med andra paletter så märker jag på riktigt ingen skillnad med såna här typer av färger, men den här, det ser bra ut. Nu så ska vi gå in med Stockholm och Santa Teresa och blanda lite för att lägga i globlinjen, för att djupa upp globlinjen helt enkelt. Så jag tar en fluffig borste och helt enkelt tar i båda. Okej. Jag märker att lite skugga kommer en rätt lång väg. De är pigmenterade. Och det gillar vi. Så här ser det då ut med de två skuggorna. Och ni kanske undrar lite så här, men vad är skillnaden på Stockholm och Santa Teresa? Och det jag tycker skillnaden är att Santa Teresa är lite mer... lite varmare, lite mer åt orangea hållet. Men båda de är väldigt fina liksom transition färger till ögonlocket. Så att jag gillar dem. Detta är verkligen färger som jag använder. Så att därför är jag så himla taggad på den här paletten. Nästa skugga vi ska använda är Milan. Den är också en brun. Lite varmare, mörkare brun. Och den har lite skimmer i sig. Och den ska också i globlinjen. Det jag märker med hur Bianca sminkar sig, det är lite så här att hon steg för steg använder lite mörkare skuggor för att verkligen få ett djup i globlinjen. Så hon börjar liksom med de lite ljusare bruna, går in med lite ännu brunare för att få den här effekten av att djup, liksom ett djup. Okej, wow, jag älskar den här färgen. Jag trodde inte att jag skulle gilla den. Okej, vänta lite nu. Och nu ska vi ännu mer djupa in globlinjen. Och då ska vi gå in med Paris, som är den här mörka, bruna, matta färgen då. Så jag tar en ännu mindre liksom fluffig borste för det. Så att både liksom ytterkanten och in lite i globlinjen. För att få det här djupet liksom. Jag gillar ju verkligen liksom så här varma skuggor. Det tycker jag är superfint på mig liksom. Och jag gillar med paletten att man kan gå lite åt båda hållen. Både med liksom det här koppar, bronsiga som jag älskar. Men också det här lite mer lila-aktiga typ. Jag gillar också det väldigt mycket. Lite lila, rosa, röd typ så. Och det är liksom två typer av sminkningar som jag gillar att använda. Men så här ser det då ut nu. Och jag känner redan att mina ögon poppar lite liksom. Och något jag lägger märke till är att jag inte fallit någonting liksom under ögonen. För det gör ju lätt det med de här lite mörkare skuggorna. Att det kan falla och så är det svårt att få bort. Men som det ser ut så har inte det fallit någonting faktiskt. Nu är det dags att gå in med New York. Som jag är fruktansvärt spänd på att testa. Jag kommer ta en platt ögonskuggsborste liksom. Och så hon beskriver det som i videon, så ska man liksom alltså dutta på det här, för att det är en metallic skugga och då ska man liksom pressa på det mer. Med metallic skuggor så brukar man ibland använda en setting spray och spraya på för att få det ännu mer intensivt i färgen. Men jag ska testa nu alltså utan att lägga till en setting spray och se ifall de är väldigt pigmenterade. Men det tror jag att de är, för jag gjorde ju en swatch. Okej. Här har vi det. Nu snackar vi. Nu lägger jag liksom på till lager. Alltså ser ni? Jag vet inte om kameran tar upp det här. Men wow, vad pigmenterad. Och liksom så himla metallic. Nej, alltså på riktigt Bianca. På riktigt. Det här har du lyckats med. Alltså kolla på det här. Visst blev det så fint. Alltså mina blåa ögon poppar verkligen i det här. Jag tar och använder Stockholm och Santa Teresa. Och lägger på nedre fransraden. Jag går in med Milan igen. Alltså jag tar lite så här samma steg som
på ögonlocket fast på nedre fransraden. Och sen nu även Paris då för att få det sista djupet. Och det lägger jag precis på ytterst. Och nu ska jag gå in och göra den här lite mer smudgade eyeliner som hon brukar göra. Och då ska jag använda Marrakesh, den här svarta för det. Nu som highlight så har vi två stycken att välja mellan. Vi har London som är lite mer champagne och sen har vi Ibiza som är mer isig. Här ser ni skillnaden. Den här är Ibiza och här är London. Jag tror faktiskt jag tar London för att den har lite mer det där guldiga och det passar bra in med liksom det här kopperaktiga som jag har. Så den här lägger jag i inre vrån av ögat. Okej, wow. Åh, vad fin. Och sen på brynbenet också. Wow, jag tar och lägger lite på ögonlocket också. Den var så fin. Jag lägger den liksom så här precis i mitten. Jag undrar om man kan använda Mykonos som puder. Nej, det ska vi inte testa. Okej, nu går det för långt här. Sådär, jag har bettat på lite mascaran och nu är jag klar. Och jag kan inte sluta kolla i spegeln. Jag är verkligen förvånad. Det här är verkligen kvalitet. Det märker man. Och det är så kul. Jag var ju lite orolig i början att liksom skuggorna skulle pudra sig massa i själva paletten. Och jag märkte av lite sånt, men det är lite så här: alla skuggor pudrar lite. Och det här var väldigt lite för vad jag har sett på andra paletter. Vissa pudrar sönder sig hur mycket som helst. Men de här, alltså det var lite liksom, det var inget, no biggie liksom. Och de metalliska skuggorna, wow, där snackar vi. Det var sjukt bra, alltså verkligen. Jag tycker verkligen att mina blå ögon poppar väldigt fint med det här, verkligen. Så vad säger Lisa nu då? Var det en hiss eller var det en diss? Det var en hiss. Alltså kom igen, det är klart att det var. Jag är verkligen så nöjd och jag tror verkligen att jag har hittat min nya favoritpalett. Den har alla skuggor som jag gillar, de rätta nyanser. Så det här kommer verkligen bli en go-to för mig. Och jag känner liksom inte att det är något som fattas utan jag har alla skuggor här. Och jag kan göra olika typer av looks, både mer åt det kopparaktiga, men också mer åt det lila, rosa, eller man ska säga med den här metalliska skuggen. Sen också just det här med borstarna. Jag tyckte att det funkade skitbra med de borstarna jag hade. Jag känner liksom inte, nu har inte jag testat deras sminkborstar, men jag märkte liksom inte att ja, men det här blev inte jättebra. Utan det blev väldigt bra med de här borstarna jag hade liksom. Ja men liksom exempelvis, den här ögonskuggspenseln, den kostar säkert 10 kronor. Jag tror jag köpte den för 10 kronor. Och den funkade hur bra som helst. Och jag gjorde ju faktiskt en räkning på vad borstarna från henne kostar. Jag köpte ju då setet, det kostar 840 kronor. Delar man det på 6, det är 6 borstar, så kostar det 140 kronor styck per borste. And that's kinda expensive, to be honest. Men liksom den här, 10 spänn, det funkar skitbra. Liksom. Nej men, vad har jag för slutsats? Kaja did good. Nej men alltså, det här var skitbra. Det här var skitbra. Good job, Bianca. I approve. I approve. Om ni uppskattar den här videon, ta gärna och tryck tummen upp så jag vet det och kommentera vad ni tyckte. Har ni köpt någonting från Kaja? Har ni testat igen? Har du hunnit komma? Berätta, jag vill veta. Det här var då allt för mig idag. Ta gärna och prenumerera och klicka i ringklockan så att ni får en notis varje gång jag lägger upp en ny video. Och ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!